Då ska jag beräkna 105 multiplicerat med 95. Och Det här är då lika med 100 plus 5 multiplicerat med 100 minus 5. Sådär. Och det här blir då första termen i kvadrat. Så 100 upphöjt till 2 minus 5 upphöjt till 2. Och 100 upphöjt till 2, det är då 100 gånger 100. Så det blir 10 000. Sen minus 25. Okej, okay, om jag har 10 000 och tar bort 25 så får jag 9 975.